Grattis Mikael! Tack så hemskt mycket. Grattis till årets företagare i Västra Götaland 2015. Helt otroligt. Känns det otippat? För min del känns det otroligt otippat. Jag kan säga att jag visste att det inte var jag som skulle vinna när jag gick hit. Men det är ju skönt att man blir överraskad ibland. Då vet du bättre nu då. Ja. Du startade 2005 och du har haft en resa då på närmare 10 år med ditt bryggeri. Anledningen att du startade är just en kort anledning till varför du startade. Alltså, ska det vara den korta versionen så är det för att jag fick en idé i huvudet några år tidigare. Och det var inte att starta ett bryggeri utan att jag blev intresserad av hur man gör öl. Och tog reda på så mycket jag kunde genom att läsa alkohollagstiftning och köpa så mycket böcker jag kunde hitta om öl, öltyper, öltillverkning, utrustning och så vidare. Och höll på med det i 3 års tid. Byggde upp ett intresse kring detta? Ja, en kunskap då, kunskapsbank. Och under resans gång så dök ju då idén upp om att det skulle ju vara ganska kul om man kunde starta något litet som kanske kunde försörja mig och någon mer på lång tids sikt. Det var ju så det började och på den vägen är det. Jag har vuxit undan för undan. Men det blev ett intresse som du nu egentligen har utvecklat till någonting att leva på? Ja, och jag har ju levt på det ganska många år, även när det var ännu mindre. Och vi var ju 3 anställda ganska länge under flera år och sen så var vi tvungna att flytta och bygga större och då blev vi lite fler personer. Hur många är ni nu? Nu är vi 9 personer som är anställda. Det är 7 heltider och 2 halvtider. Och du säljer öl i Sverige och... Ja, vi säljer i Sverige framför allt. Vår största kund är ju Systembolaget. Vi säljer också mycket till Norge, England, vad är vi mer någonstans? I Italien, Spanien, Portugal, Australien, USA, Schweiz lite grann också. Det lilla företaget kommer alltså ut i den stora världen här? Ja, och det är inte vi som är ute och söker, för vi har varit ganska dåliga på att marknadsföra oss. Men i den digitaliserade världen vi lever i så håller inköpare reda på jorden runt vilka öl som ligger bra till och får bra recensioner och så. Och då hör de av sig till oss. Spännande. Ja, det är otroligt kul. Vi vet att du har jobbat hårt med miljö- och hållbarhetsfrågor. Kan du säga något om det? Ja, alla vill vi dra vårt strå till stacken och vi försöker att ha den tanken med alla nya saker vi gör och även i vår produktion dagligen. Att tänka på hur kan vi förbättra det vi gör för att minska på våra utsläpp och göra av med så lite råvaror som möjligt och så vidare. Så det är någonting som vi försöker jobba med hela tiden. Du gav ett exempel tidigare på den här lättviktsflaskan. Ja, när vi bytte från 33 centiliters glas som vägde 220 gram styck till en annan flaska som väger 185 gram så sparar vi 75 ton glas om året. Och det är väl inte mycket i stort i världen, men i lilla Härryda så är det rätt mycket. Ja, det låter som en bra början. Ja, en gör så gött den kan. Ja, härligt. Det pratas också om att du är väldigt mån om att dina kunskaper sprids och att ni jobbar mycket ihop i de här olika nätverken som ni jobbar i. Det finns ju en väldigt god stämning inom branschen bland oss småbryggare. Där jag har alltid sagt att vi är inte konkurrenter utan vi är kollegor. Och det är viktigt för alla som jobbar med detta att det är bra kvalitet på den öl som bryggs hos hantverksbryggerier. Man får inte slarva med hygien och ta genvägar på något sätt. Utan det som säljs och det som dricks av konsumenter, det måste hålla bra och hög kvalitet och för att komma till sin rätt. Och för att branschen i sig inte ska få dåligt rykte. För att om andra brygger bra öl så blir de intresserade och smaka på vad vi har gjort också. Så det gynnar oss alla att vi hjälps åt. Varmt grattis säger jag igen då till den här utmärkelsen Årets företagare i Västra Götaland 2015. Och lycka till i Stockholm på riksfinalen den 9 oktober. Tack så hemskt mycket. Tack.